That was not the CGI. Come adesso penso. Come avvengono ne so Joahnnes ligger och sover. Ja, varje kväll när vi ska gå ut så ska jag snacka en timme. Vi ska överraska honom. Kom och fint. Kom bara hit. Borde du ringa honom och svara på mobilen i en baguette? Det är det vi ska göra. I put it on the pillow right next to it. Can you see? We have to see it. Ja. Hallå? Hej. You're okay. I don't want to do it. Det var min gästa. God, bitch! Var ligger baguetten? Var ligger han? How do you like me now? Joahnnes. Kolla här där han ligger. Och så har jag inte bröt den i hälften. Det är dags tillbaka, Joahnnes. Jag sitter och garvar. Det var roligt. Det var den bästa make-up-kollen någonsin fått, va? Jag fattar inte vad som hände. The victim of the crime. Oh, ett jävla bröd. Jag trodde det var Chris. Jag trodde det var Chris som hade telefonen i handen. Tack för hjälpen. Kom nu. Ta en
jävla baguette. Ah, he's angry! He's angry! He's angry! Vad sjuk. Alltså jag först fattade inte att det var en öppning i baguetten. Jag försökte leda. Jag trodde jag skulle bita den tomaten då. Vad fan har de lagt in den här någonstans? Vad